Oj, känns som jag ska... Ja, ni får stå vad ni vill. Ja. Det blir jättebra. Vill du ha vatten, Daniel? Nej, det gick inte. Om det blir flera här. Så, tack. Välkomna. Vi ska ju prata om... huruvida sportjournalistiken kan bli lite mer kulturell och vice versa. Kan eller ska kulturjournalistiken bli lite sportigare kanske? Och här finns då Kajsa Hjärt som är chef på Helsingborgs stadsteater sedan bara en månad tillbaka. Mm. Och Anneli Duva som jobbar på Sveriges Radio just nu med teater. Programmet. Precis. Mm. Och Daniel Roth som är sportchef på Helsingborgs Dagblad. Och det är en tidning där jag skriver med någorlunda regelbundenhet kröniker på kultursidan med sportvinkel eller om sport. Och det är ju en ganska en genre som inte är jättevanlig, men som ju radion har eller har haft. Eller hur? Ja, eller man har gjort lite försök i alla fall. Vi börjar med min kollega helt enkelt, Gunnar Bolin, som inte är här. Men jag ringde faktiskt honom inför det här samtalet. För man har sänt ett par säsonger av ett program som har hetat Sport i P1. Och som har haft just ambitionen att kunna, inte som Gunnar sa noga, det ska inte vara liksom kulturmetaforer om sport. Det har inte varit det som har varit avsikten. Men däremot att kunna prata om sport. På ett annat sätt. Du har ju själv varit gäst, eller hur, i programmet. Var det annorlunda, frågar jag tillbaka då. Ja, annorlunda än, ja, än en vanlig liksom, sportintervju. Ja. Absolut, självklart. Nej, men sport lite, det är också hur definierar man vad är sportigt? Men liksom att kanske se sporten lite från sidan och lite ur ett samhällsperspektiv. Eller ja, som och kopplar till andra saker och så. Men då frågade jag honom lite om hur reaktionerna har varit på det här. Och det är inte bara positivt, för det finns också ett sportmotstånd. Han sa att vissa har liksom tyckt, vad då ska de, alltså sporten, få ännu en timme? De som redan har så mycket tid. Och någon, han hade fått något mejl där det stod, Gunnar Bolin, jag trodde mer om dig. Oj. Ja. Mm. Så att den aspekten finns också. Gunnar själv är ju väldigt sportnördig, så jag frågade honom också just om det här, vad han tyckte att kulturjournalistiken skulle kunna lära av sportjournalistiken. Och då sa han just snabbhet, konkretion, inte minst vad det gäller att beskriva saker. Och sen tyckte han också just att det är för lite sportjournalistik som rör sig utanför själva idrottsevenemangen. Mm. Att det är där man skulle kunna titta. Sen tycker han att det är konstigt att inte SVT har ett sportprogram som är alltså ett sport- och samhällsmagasin. Som kanske vore naturligt. Så det var Gunnar. Jag börjar med att referera till honom. Ja. Men du menar, Daniel, som är sportjournalist, att sporten har blivit mer... Ja. Har förändrats i den meningen, alltså blivit dragit något mer mot någon slags kulturjournalistik eller? Ja, det är ju min absoluta uppfattning. För att när jag var ung kändes det som att det var väldigt mycket fokus på sport, sport, sport. Men jag tycker de sista 10 åren kanske att det har kommit helt andra dragningar, mycket med hjälp av profilerade skribenter som Erik Niva och Simon Bank som ligger framför här som är väldigt intresserad av mycket annat och ser hur allting hänger ihop med kultur och satt liksom fotbollen i en slags omvärldsperspektiv. Så att det tycker jag absolut. Och det har bildat någon slags skola och det har väl blivit lite byte i ordfabrikerna också. Kommit in ganska mycket unga människor med, som kan med lite generalisera, men som är ganska intresserad av mycket annat än sport. Liksom. Jag tycker att det har liksom
Vi införde själv min första åtgärd, om man säger, så när jag blev chef 2012 så införde min sida som heter Min helg, som alla som vill, som egentligen har med vår sportsida att göra, får turas om och skriva på krönika eller vad man vill varje lördag. Och den har handlat alltid från liksom, betydelsen av vatten till tyskar som har tagit sig an flyktingprojekt till, så har handlat väldigt lite om idrott och mycket om allt annat. Mm. Så det tycker jag absolut att det har hänt jättemycket på den fronten. Men vad säger du då, Kajsa, som teaterchef? Ska det vara liksom reportage om handledsskador på teater? Ja. Ja, mer sånt. Ja. Mer skador. Jag tycker frågeställningen är, den är ju liksom satt lite för det här seminariet för att väcka tankar, och jag tänker att det är väl det vi kanske kan lyckas med i det här samtalet. Och det har ju fått mig att fundera lite grann på hur skildras vi, hur skildras teatern? Och då tänker jag att det som man tänker först är att det är ju recensioner, och sen så kanske något förhandsreportage. Och sen så finns en ganska, tycker jag, en ganska vanlig medial bild av kulturarbetare som klagar på att vi har för lite pengar. Och det har vi ju. Men det är också en medial bild som man kan bli lite tråkig. Och sen så finns ju liksom det här, jag tänker det här handledsskador, det är väl då liksom kändiskulturen, de här liksom konflikterna som oftast handlar om Dramaten faktiskt, och manliga skådespelare där. Eller liksom lite stjärn för skvaller. Och i det så kan jag tänka att handledsskador, jag är ju dansare från början och där kan vi prata om handledsskador, men inom teater... Ja, men det glömde jag ju nämna, att ni har ju ett sportförflutet, ni känner varandra sedan barnsben, och sprinter respektive slalomåkar. Ja, vi är sportare egentligen. Ja. Så jag kan tänka att det vore ju roligt att jag har en underbar kille som jobbar i biljettkassan på teatern, och han sa till mig att Kajsa, teatern, det är som en stor ostkupa, och där inne så finns det så himla mycket goda smaker och grejer, och jag skulle vilja att vi kunde lyfta på hela den här ostkupan så publiken kunde se allt som finns på teatern. Och då är det ju hela hantverket och allt, att det är så ett väldigt kollektivt arbete med teater, och att man kan skilja ur så många aspekter som kanske inte handlar om stjärnorna, som inte handlar om att vi behöver mer pengar. Recensioner är ju jätteviktigt, men ibland så kan jag tänka att det finns också, vi har någon sorts en tröskel på teatern som handlar att man kan känna sig lite dum när man går på teater, att man inte riktigt fattar eller sådär. Och där kan ibland, alltså, för oss handlar det väldigt mycket om hur kan vi få ner den här tröskeln och bjuda in så att man känner sig mer, att jag känner mig inte dum när jag går på teater för att jag inte är tillräckligt bildad. Den är ju väldigt, väldigt viktig. Och där tror jag att mycket hur man skriver om och sådär. Och jag tänker som teaterprogrammet, det finns ju många program idag som tar ner den här tröskeln lite grann. Och innan jag var i Helsingborg så var jag chef för något som heter Parkteatern i Stockholm, som är en del i Stockholms stadsteater. Och där, det skulle jag säga är den teater som har den lägsta tröskeln. Och vi skildrades ju också väldigt mycket på ett annat sätt, att man såg Parkteatern som så självklart folklig. Där tyckte jag att jag fick ett annat möte med publiken än vad man får, och som vi jobbar mycket för i teaterhusen, att skapa det mötet. Och där tror jag liksom dialogen med journalistiken, och jag tycker att den här vinkeln är lite roligt provocerande ur den aspekten. Och sen tror jag också att vi som jobbar på teatern, för det är inte alltid helt komilfå att komma mitt i repetitionsprocesserna och fråga hur känns det och sådär, för att vi konstnärer är också lite, ja, men så här lite känsliga och komma här mitt i. Och jag vet att våra marknadsavdelningar jobbar ganska mycket med att gå in och störa på repetitioner och så. Mm. Men, medvetet så, störa? Nej, men, ja, men liksom att man försöker få in journalister i närmare. Mm. Ja, men det här som är underbart tycker jag med de här sändningarna från Met i operasändningarna, att man faktiskt på något sätt kommer närmare artisterna genom att man går in i pausen och frågar hur känns det och hur gick det här? Där. Det är ju lite mer sportigt. Jo, men det finns ju en annan dramaturgi i sport som är ju tacksam såklart, att det är träning och det är uppladdning och sen så är det tävling och så är det resultat. Och det är väldigt tydligt vad man jobbar med. Och konstnärliga processer är någonting helt annat. Och just precis, kanske inte alltid möjliga
precis som du sa, att släppa in den här utomstående personen i, eller att det då krävs det, då skulle det kanske kräva att man verkligen följde ett repetitionsarbete eller någonting för att kunna göra det på ett riktigt sätt. Annars kanske det blir skvaller. Sen finns det alltid ett intresse för skvaller, men det kanske inte är det som är den bästa journalistiken. Men vi har ju haft, för jag jobbar mycket då också, jag är kritiker också, jag har jobbat mycket med Kulturnytt och alltså även nyheter och även gjort andra saker. Och där är det, vi har ju haft som en sorts regel att man inte gör både förhands och recension. Så om det är någonting som man ska recensera, då gör man inte förhandsreportage om den grejen. Och sen om det av någon anledning är någonting som man inte kan recensera av geografiska skäl eller så, eller där man tycker att det är någonting med själva processen som är så superintressant som man vill göra ett reportage eller förhands, då kan man göra det. Men på något sätt så finns det någon sorts... Men det är svårt med båda rollerna, alltså integritetsmässigt. Ja, och framförallt kan ju inte samma person kan ju absolut inte göra det. Någon gång kan det ju hända då att kanske två olika personer. Men där har jag ju sett i sportjournalistiken, då kan det ju vara samma journalist som först har skrivit en någonting som handlar om ett fenomen. Som nu till exempel med de här domarna gentemot den här härvan i... Alltså muthärvan här som var i Blekinge. Så såg jag idén, då hade samma journalist först beskrivit och sen så hade han också en kommentar nedanför. Det var två olika artiklar, men det var samma journalist som hade gjort det. Jo, men jag tror generellt var det mycket mer hierarkiskt för att man hade en upphöjd krönikör som fick liksom tycka till om allting, och sen så fanns det andra som inte hade de liksom rättigheterna. Men det, ja, hos oss och hos många andra så har ju det suddats ut och det finns inte längre så många med den liksom upphöjda positionen, utan att nej, det är nu mycket mer accepterat idag att folk löper över och kan både beskriva och liksom tycka till. Det är lite nyare tider har förändrats. Och sen är det väl också svårt, alltså lokalt på mindre orter, det finns en teater, det finns kanske en recensent, eller det finns, men även inom idrotten, att det finns lag, och att det finns alltid en risk att journalisten känner sig att man måste vara stödpatrull eller heja klack, eller hur? Alltså, nej, det vet jag inte, men snarare kanske i sådana här fall som du beskriver, ofta är det väl kanske den skribenten som är mest lämpad, som är mest intresserad, mest påläst, som ger sig på ett sådant ämne, och då det är det ofta naturligt liksom att den personen både beskriver vad som har hänt och förmedlar någon slags åsikt i sammanhanget. Men hur jobbar det finns, vad finns det för liksom fangerjournalistik, Anneli, om du säger att, jag menar, du gör ju intervjuprogram just nu. Ja. Nej, men är det någonting nytt, eller har det alltid funnits liksom inom kultur? Nej, det har väl alltid funnits. Sen kan man väl, alltså vi lever ju i en tid, om man ska börja prata om förändringarna i medieklimatet, det vet vi alla, de är ju så stora, så då det skulle vi kunna ha flera seminarier som handlar bara om det. Och det är klart att man kan mycket enkelt säga om just specifikt det, att det såklart säkert har att göra med poddvärlden, att samtalet är någonting som är hett och som är förekommande och som funkar. Sen har det ju alltid funnits i radio, men jag tror också att det finns kanske en ökad tendens att förstå att folk gärna lyssnar på två människor som pratar med varandra. Så. Men hur skulle det vara om ni skulle följa liksom en, skulle det bli en problematik om man följde en föreställning och intervjuade på vägen liksom i processen och sen, alltså, och sen recensera. Alltså det behöver inte vara samma journalist. Nej. Men finns det en problematik i att följa ett repetitionsarbete och följa vad som händer på, ja. Nej, men det beror ju på hur man gör det, såklart. Att det är, om man skulle göra det som en medveten, att även det journalistiskt blir en process. Alltså att man både följer en process men också gör ett arbete som medvetet har byggt in den skildringen, alltså det är, då kan man ju göra det. Så det är väl de här lite hållningslösa inför som vi pratar om, som är svåra, där man inte riktigt vet vad man vill och bara går ut för att man ska fylla plats. Och det är väl lite svårt med hållningslös journalistik överhuvudtaget. Liksom, Men är det samma, det som är sportjournalistik? Det är det väl inte egentligen? Nej, det tycker jag inte. Men jag tycker, det är möjligt att jag
liksom har en, när ni beskriver ett arbete fram till premiär och så tycker jag att det är precis som i vår värld att man skildrar vägen fram till en premiär och sen recenserar den liksom. Ni säger att det inte alls är samma sak, men jag tycker det är att det är ganska samma sak. Att det är ganska samma sak. Mm. Eller? Ja, fast jag tror att man kanske skildrar vägen fram lite mindre. Ja, det är mycket möjligt. Hos oss. Det gör man kanske. Eller? Ja. Men jag tycker att, det påminner rätt så starkt om varandra. Både hur man liksom bevakar ett idrottslag fram till en premiär eller till ett mästerskap. Det borde vara ungefär samma resa som görs. Liksom. Mm. Nej, men en sak som vi, när vi pratade lite innan och som väl alltid kommer upp och som vill ha med det här att göra, så är det ju också att det finns så mycket föreställningar om vad som är, inte minst just kultur och sportjournalistik, kanske ännu mer kulturjournalistik, har ju väldigt mycket stämplar så där, av att vara på ett visst sätt och att vara elitistisk, inte minst. Och det där kan man ju skratta åt ibland när man tittar, för jag vet att jag har ju läst sportartiklar där det faktiskt inte står vad det är för sport. Alltså, man kan läsa en hel artikel om man inte... Där man förutsätter att man har förkunskaper. Det förutsätts sådana förkunskaper så att man glömmer bort att tala om vad det faktiskt är. Och det är inte bara något, utan det har hänt. Och det kan säkert kanske vara så någon gång på kultursidorna också. Att det är. Men jag tror generellt det som du säger, att sportjournalistiken har gått och blivit kanske mer. Jag menar, det var jag som tog med den här just då. Alla pratar ju om Erik Niva och Simon Bank. Det är de som namnen som nämns hela tiden, som båda skriver i Aftonbladet. Och just Simon Bank här skriver ju väldigt bra om Frankrike inför matchen som var igår. Mm. Och vad den betyder för Frankrike. Och just kopplingen till att det faktiskt var Tyskland man mötte också samma kväll som Bataclan, så att det finns liksom många dimensioner i det här som är både samhälleliga och politiska och inte minst också i det här fallet då det handlar om att skapa just det här som sporten kan göra, gemenskapen och så, vad betydelsefullt för ett land en sån här match kan vara. Så det gör han ju jättebra helt enkelt. Finns det någonting att inspireras av att kunna göra det så alltså ett kulturfenomen eller teater, att ibland kunna bjuda in bredare, att, men det hoppas jag att man gör. Skriva pjäsens historik och precis. Ja, det skulle jag väl säga, för det var det jag skulle komma till egentligen. Jag tror att samtidigt så går det ju snabbare och snabbare på många ställen. Mm. Alltså produktionstakten är ju snabbare. Man har mindre pengar även inom medievärlden och färre människor som jobbar och så. Så att det finns ju också med nödvändighet så måste ju även kulturjournalister idag jobbar mycket snabbare än vad de behövde göra. Det är jättestor skillnad från när jag började på radion i mitten på 90-talet. Hur mycket man producerar. Mm. Och också att saker har blivit kortare kanske och klatschigare. Mm. Mm. Som ibland kan vara bra. Mm. Inte alltid kanske. Mm. Men så att det är ju så att det rör sig väl. Det är väl inte lika stora skillnader skulle jag säga. Och det här är en tes. Någon får säga mellan olika sorters journalistik. Nej. Och som ju också har att göra med att i den förändrade medievärlden, med digitaliseringen, så är ju allting tillgängligt för alla på ett lätt sätt. Vilket också gör att det kanske rör sig mot att det blir mer personrelaterat. Att det, man kan nästan se en framtid där man inte läser. Man läser inte en tidning eller man läser inte, utan man följer en skribent. Mm. Daniel vet jag, han kan skriva om gitarr också. Du hade spelat gitarr, sa du. Mm. Så blir du den här profilen. Så kanske du inte bara skriver om. Jo, det är väl det som läses mest på både kulturen och men på sportsidorna är det är ju analyserna och tyckandet som drar flest läsare, eller hur? Mm. Mm. Ja, det är väl vi får ju kvitto dagligen på vad som fungerar och inte fungerar. Och det är väl ofta så att de liksom mest profilerade skribenterna och deras krönikor är ofta det som är mest läst. Mm. Men där har ju nya, alltså digitaliseringen och att allting, alltså att ni har kanske tvingats förändra, att sporten måste handla om någonting annat än resultat. Ja, men vi pratade lite om det här om dagen, att reflektera lite kring det, att allt som har hänt med digitalisering och vi,
vi är tvingats förändra oss på så många plan, för vi kommer liksom inte undan med det som vi kanske gjorde för ett antal år sedan. För det materialet kan man finns på så många ställen. Vi har liksom tvingats lite grann närma oss. Jag drog ett exempel för dig också, med våra största lag som vi vet är väldigt finns ett väldigt stort intresse kring, nästan omättligt intresse kring liksom. Och genom att lite grann närma oss de lagen, alltså i intensitet bevakningsmässigt, vi är där oftare, vi är på fler träningar, vi har kanske 52 recensioner vi tycker om varje match som spelar, så har vi också lite grann närmat oss vår publik, kan jag tycka. Vi har närmat oss vår liksom publik, den publiken som vi vet är intresserad, väldigt intresserad av de här lagen. Känns det som att vi har kommit mycket närmare genom att vi testar oss fram på olika sätt, och liksom allt ifrån live-rapporteringar till liksom snabba rapporter på Twitter och allt möjligt. Vi har liksom de i lurarna hela tiden, känns det som. Känns som att vi har kommit mycket närmare vår publik. Genom att skildra det stora lokala laget kontinuerligt, så kommer ni närmare publiken. Ja, så är min känsla. Mm. Det är ju intressant, för det går ju verkligen att lägga över till den liksom. För jag tänker, för det finns ju också amatör- och barnverksamhet kontra professionell verksamhet, och det är ju liknande inom scenkonsten, och hur mycket man skildrar det liksom lokala. Ja, förstår ni? Och det vore ju intressant att lägga över till en stadsteater då, att man också. Jag har jobbat mycket med öppna repetitioner, och det är ju ett sätt att komma in för publiken i repetitionerna. Och det har jag märkt funkar jättebra, att man är väldigt intresserad av att vara med och följa processer på det sättet. Men jag tror att det finns någon sorts klyfta mellan just den här recensionen. Kanske är också mediekrisen idag, att det finns färre journalister, så det är svårt att ha, om man vill ha en som recenserar och en som följer, så finns faktiskt inte de resurserna riktigt. Nej, framförallt inte i färre tidningar då. Och färre tidningar, och i lokalpressen är det ju verkligen så. Och du hade ju exempel från Västmanland där i princip inte fanns någon kritik alls. Nej, det fanns faktiskt ingen kulturredaktion där på tidningen. Där du också har varit chef. Jag har varit chef i Västerås, precis också. Och det var speciellt att vara i ett landskap eller i en region där det inte fanns en kulturjournalistik alls. Utan då fick vi verkligen göra det själva på vår hemsida och öppna upp och försöka skriva om och hitta egna sätt att komma ut. Därför att det behövs. Jag tror verkligen att man behöver den där bryggan med att någon som skildrar det vi gör och problematiserar och granskar och ser vilka val man gör och ifrågasätter dem såklart. Det där tror jag är väldigt viktigt för vår demokrati. Och när vi har offentligt finansierad kultur som ska vara till för oss som bor här och för vår, och höja vår tanke. Jag det hade inget med Kajsa att göra, men jag var och Gunnar Bolinius, vi var och sände Kritiken, som var ett program som vi förut var programledare för, som vi sände, spelade in i Västerås just med lokala, så då var det fyra tidningar från Mälardalsregionen, fyra lokala, och där vi just pratade om kulturjournalistik bara utifrån det här perspektivet, och alla vittnade ju om det var ju ingen som hade, precis som du säger, som hade tillgång till flera personer. Ingen hade ju någon som var en kritiker, utan oftast så har ju de lokala tidningarna en kulturredaktör i bästa fall, ofta kanske den kulturredaktören dessutom är någonting annat, och så har man ansvar för allt som är både kultur och nöjesmaterial. Och sen nu när jag tittade gjorde lite så här statistik för mig själv inför det här, jag är ju lite nördig på mitt sätt, och då kollade jag lite olika tidningar och bara för att se liksom proportioner och sådär, och Gotlands Allehanda råkade det vara då som jag tittade i, då hade de ju den dagen, det var 4 juli som jag kollade på, 3,5 uppslag med sport och 1 uppslag som var kultur och nöje. Och det tror jag också säger faktiskt någonting. Så ser det ju inte ut. Jag menar, DN har ju en kulturdel till exempel. Så att, men lokalt så tror jag att det är en ganska typisk. Hur ser det ut att se? Ja, det är ju ingen orimlig fördelning. Så tror jag det ser ut på rätt så många ställen faktiskt. Både kulturen och sporten har ju det gemensamt att det är liksom det är på i någon mån ändå underhållningsjournalistik. Ja, men alltså att det är liksom, och att det inte heller grävs i de genrerna. Alltså kulturgräv har det väl gjorts
några stycken på de senaste 30 åren. Nej, men så, och mm. även i sporten. Är det någonting som både sporten och kulturen borde ta tag i? Borde det liksom vara mer sån journalistik? Eller är det någon annans uppgift? Allmänredaktionerna? Eller? Alltså för teaterns, jag kan tänka att det viktigaste för oss är ju att den offentliga kulturen når sin publik. Sen så är det ju självklart att offentliga, vad vi gör med pengarna och granskning, att det är jätteviktigt för samhället. Så det tycker jag är självklart att det ska göras. Det är också. Och jag skulle säga att det görs en del. Som teaterchef så upplever jag att det görs en del. Men det kanske är min roll lite grann. Att man faktiskt har lite koll på somrarna. Går man in och vill kolla, liksom, vad gör ni egentligen? När kvitton, finns det några kvitton? Alltså, den sortens ekonomisk liksom, granskning. Sen kan jag ju tänka att det finns, alltså, det är ju något så intressant med den offentligt finansierade kulturen och den speciella konstruktionen vi har, att vi ska ha i Sverige. Vi har inte som i USA filantroper som är rika och ger till en konstnär pengar, utan vi har ett samhälle som är filantropiskt och ger till liksom, institutioner där man sätter en chef som några år får bestämma en konstnärlig vinkel och sådär. Och politiken ska vara i armlängds avstånd mot en konstnär och vi ska vara utmanande och oberoende och sådär. Och hela den är ju faktiskt intressant tycker jag att granska hur det funkar i olika delar av Sverige, inte minst nu när kulturen med kultursamverkansmodellen, att den kommer längre och längre ut, att det liksom, politiken och tjänstemännen kommer närmare kulturorganisationerna idag. Och där tycker jag att det finns mycket att fundera kring den modell vi har i Sverige som jag högaktar och tycker är en väldigt viktig funktion i vårt samhälle. Det har ju pratats mycket om här under veckan. Jag var på en hel dag om just kulturklyftan utifrån samverkansmodellen. Men det jag tänkte, det är väl en dröm egentligen för åtminstone tror jag på många kulturredaktioner att man kan hitta det där så man kan göra grävet. Jag tänker nu på, nyligen så gjorde ju SVT:s kulturnyheterna det här om SF Studios. Just det. Apropå Cannes och ni vet den här producenten som hade slagit någon på käften rent ut sagt. Och sen så hade det ju dessutom visat sig att det var väldigt sexistisk kultur som avslöjades. Så då sände man ju det under en hel vecka, en rad reportage. Där ju de här anklagade, ansvariga personerna först inte ville framträda, sen till sist framträdde och sen fick faktiskt avgår ju från den posten. Så att det är klart att det förekommer och att jag tror att det är en stor ambition och vilja att göra, men det är inte det finns det är inte. Ja, jo, men och sen så är det ju så att man kan ju inte skapa skandaler eller skapa oegentligheter, utan då måste det ju vara någonting som man råkar hitta på. Hur ser det ut i sport? Finns det någon sån liksom gräv ambition? Ja, det finns det absolut. Vi har ju ett grävnav på vår tidning som lite grann kan hoppa in där man på den avdelning som känner att de skulle vilja få lite extra liksom, hjälp och stöttning. Och de har ju tagit hjälp av ett antal gånger. Andra gånger har vi grävt själva och avslöjat väldigt mycket kring HIFs ekonomi till exempel. Vårt stora liksom, flaggskepp i Helsingborg som har haft en tung liksom, ekonomisk väg de sista åren där vi har varit med jämna mellanrum berättat exakt hur det ligger till. Men det är klart att det finns alltid ambition. Man vill alltid göra mer. Men det är svårt att hinna med. Det är svårt att hinna mätta allting. Liksom tempot är avsevärt mycket högre än för några år sedan. Och det är mer som ska men jag ska göra så vi är betydligt färre än för några år sedan också, så att det är tufft att hinna göra allt man vill oavsett om det är gräv eller reportage. Men finns det någonting för kulturen att lära sig av sportens alltså nya alltså sätt att använda nya medier, webben, digitaliseringsprocessen, alltså att ja, men det som gör man det liksom? Ja, men det som sportjournalistiken traditionellt har gjort, inte minst i etermedier, så är det ju det här direkt
direkt rapporterande. Och det är klart att det är någonting som säkert kommer utvecklas, kan jag tänka mig, fast jag inte riktigt ser hur. Men alltså att det är klart att det direkt rapportering från teatern. Ja, kommer men det in tänker scenen. Jag på de här livestreamningar och sånt där. Alltså, ja. Det är ju väldigt på gång, men det är ju inte riktigt journalistiskt. Men jag tänker när man har sett dem, när de är bra, så är det ju en journalist, eller någon sorts, inte journalist är det ju inte, men någon som går runt och pratar med och sådär. Nej, men alltså det är ju former, alltså jag tror att det kommer utvecklas, som sagt. Man vet inte hur, men... En recension som illustreras av klipp, det kanske man gör, jag vet inte. Det kan man nog alltså, göra, det görs nog, tror jag. Ja. Ja, på radion spelar det ju små... Ja, och på kulturnyheterna på tv också brukar jag... Jo, men precis, jo, men tv känns ju mer... Men då handlar det kanske mer om att kommer man... Sänder man uppsättningen och sen recenserar man direkt efteråt. Alltså på det sättet. Att det blir ett, just mer som ett evenemang också, att man förhåller sig till det. Så. Och det vet man ju inte huruvida det då blir bra. Nej, för det är klart att då förlorar man ju någonting som är den här tankeprocessen som är. Ja, precis. Men man kanske vinner någonting annat. Ja. Eller Elin Olofsson, författare och journalist i krönikör i Östersundsposten, tror jag, skrev en krönika i vintras om att hon dagdrömde om att sportjournalistiken och kulturjournalistiken skulle byta plats bara en liten period. Mm. Känns det som en kul... Att du går in och recenserar Kajsas nya... föreställning och att Anneli och att Anneli skriver om Susanna Kallur EM-finalen i fotboll. Ja, men något lite roligt kul. Är det ju att med nya ögon och nya vinklar. Jag är i grunden, alltså jag är i grunden dansare och har gjort och regissör och har gjort ganska mycket allkonstverk, och till exempel när jag gjorde Svansjön uppe på i Sundsvall, då var det både med kammarorkestern där och med teatern och med danskompaniet som heter Norrdans. Så då var det så himla, apropå nya ögon, för då fick jag recensioner från musikkritiker, och så fick jag recensioner från teaterkritiker och recensioner från danskritiker, och de var ju nöjda och onöjda med väldigt, och liksom, de såg det verkligen på sitt sätt, och det var väldigt intressant att se, få sitt verk, att få verken så där sedda med oss, och att också få se med helt andra ögon. Och där tycker jag också i Västmanland då, när vi inte haft så mycket recensioner, så har vi jobbat mycket med publikrecensioner. Därför att Ticknet har haft sådana här system att man när man har varit på en teater så får man ett mejl sen. Vill du skriva lite grann om det här? Och då har vi jobbat ganska mycket med de här publikrecensionerna ut till publik. Och det har också varit intressant. Det är ju helt andra sorts ögon. Och vad man märker med publiken då är ju att man det som du pratar om med den här, att man tycker att ni, kulturjournalisterna är så bildade och skapar nästan någon sorts barriär. För att jag känner mig dum om jag inte tycker som den personen. Då har publikrecensionerna varit. Så att, jag vet inte, det kanske är att olika ögon är bra att få bli speglad och sedd med. Och för att det tillgängliggör för publiken. Kulturjournalisten var mer tillgänglig för publiken i meningen att diskutera med publiken, eller? Ingen aning. Jag tror inte de är så intresserade. Nej, det tror inte jag heller. Kulturjournalisten är inte så intresserad. Nej, jag tror inte publiken är så intresserad av kulturjournalisterna. Nej, det tror jag inte. Jag tror man är intresserad av utövarna, av det som såklart. Det är nej, det men som att diskutera liksom föreställningen, att det finns ett sånt... Men det finns jag tycker att det finns ett väldigt stort intresse men det vet vi alla, när man har sett en föreställning och man är i trevligt, liksom ett bra sällskap, och när man går och pratar om den sen, så växer ju föreställningen så mycket för en. Och det samtalet, det försöker ju teatrarna hela tiden skapa sådana samtal, och det samtalet är ju verkligen det som kan vara bryggan mellan att man förlänger samtalet eller läser olika aspekter och ser på det och sådär. Mm. Så det tror jag är oerhört viktigt. Mm. Jo, det. Och kanske det som är det nya i sportjournalistiken då, när man att sätta det i samhällsperspektiv och större perspektiv. Är det det som är ett större sammanhang? Men handlar det om språket också? Alltså sättet att skriva? Är det stil? Är det... antar jag. Alltså att den meningen, jag menar som de mer profilerade sportjournalisterna nu, det handlar ju
både om vinkel och om en ny, ett nytt sätt att skriva delvis. Ja, men det gör det. Ja. Absolut. Jag tycker liksom ibland, eller ofta att de bästa liksom omvärldsanalytikerna är nästan, kan man hitta på sportsidan. Förr fick man ju nästan att det går till kultursidan eller ledarsidan, men jag tycker det finns ganska många sportröster som är duktiga på att sätta det. Men jag funderar på när ni pratar om att se med nya ögon, du pratade om Hamdan också, att det händer så mycket och allting förändras och vi utmanas också att tänka i lite nya banor. Idrotter som var populära för 50 år sedan är inte det idag. Men vi, jag har ju aldrig skrivit om bandy till exempel. Liksom. Men det väller fram stora grejer. Vi har ju i Helsingborgsområdet flera tjejer som är jätteduktiga på kampsport. Vi har ett MMA-proffs som heter Panik Jansad. Vi har thai- och kickboxing-tjejer, Johanna Rydberg och Therese Gunnarsson som är väldigt framgångsrika på hög nivå som har liksom tvingat oss att för 20-30 år sedan skrev man inte så mycket om kickboxing-tjejer. Liksom. Men vi skriver jättemycket om dem. Vi bevakar dem som vi bevakar andra liksom, mer traditionella idrotter. Och det kommer stora liksom, parkour-tävlingar och dans, allt möjligt som gör att där man förr kanske sa man hade som rättesnör för är de med i RF? Nej, då skriver vi inte om dem. Liksom. Men, där vi liksom har tvingats öppna oss. Liksom. Ja, men är det ett par tusen människor som tittar på en parkour-tävling i Helsingborg där man då kanske ska skriva man om tar det liksom. På allvar, menar du? Mm. Mm. Men där vi kanske tvingats omvärdera gamla liksom, vad vi skriver om och inte skriver om. Men då går man på rent... Alltså, det är en logik i det såklart. Då är det det som är populärt och det som folk inte... Då är det det man bevakar. För så funkar det ju inte riktigt med kulturen. Där har man ju det här subtila att man liksom rör sig med kvalitetskriterier. Mm. Och det behöver ju inte alltid vara de saker som är publika, men man kan tycka att de är viktiga. Den här boken är jätteviktig. Även om den inte läses. Nej, precis. Mm. Eller den här uppsättningen är superintressant, fast det inte är den som kanske kommer locka den största publiken. Finns det något motsvarande med fin kultur och ful? Nej, fin sport och ful sport. Nej, men det är väl om nu har vi väl inget liksom public service ansvar i det med den bemärkelsen, men det är klart att det finns liksom arrangemang som vi eller grejer som vi tycker att ja, men det här borde vi skriva om. Det intresserar inte så många, men det är ändå vi borde göra detta liksom av någon slags plikt eller så. Så menar vi springer inte på alla bara för att det är liksom ett exempel det här med typ en parkour-tävling eller så, men det händer också att man tar att man väger in det liksom att Nej, men jag tycker det är bra. Jag menar inte så. Det finns som sagt, det finns ju en väldigt tydlig logik och en väldigt tydlig just lokal förankring och så som så absolut då säkert fungerar. Så det ska man väl göra helt enkelt. Mm. Jag menar att det finns många liksom många kriterier liksom varför vi rapporterar om någonting. Det är en liten del liksom. Men ja, men det tvingat oss att tänka om. Ja, men för jag tänkte också när vi pratade eller du ställde någon fråga så är det just som man kan se rent allmänt så kan jag ju tycka just som delvis har att göra med det här med utrymme och så, men sportjournalistiken har ju bättre självförtroende skulle jag säga. Den är mer nöjd med sig själv ändå. Den vet vad den gör, den vet att den har sina läsare, den vet vad det är den ska berätta om. Den ber inte om ursäkt för sig. Jag skulle säga att kulturjournalistiken är ju på så sätt... Den är ju i ett hårdare läge just nu. Den är ju mer ifrågasatt, vilket också avspeglar sig i att... Men läses ju ändå... Ja, läses absolut och har definitivt sitt berättigande tycker jag. Men det finns ändå det här att vad gör vi för? Vem finns vi? Hur, alltså det är en mycket större självmedvetenhet, skulle jag nog säga, över hela genren. Finns det undantag på båda såklart, men som en skillnad. Och där kulturjournalistiken kanske har, ja men hur liksom hävda sitt existensberättigande, att det är en tuff situation. Ja, alltså egentligen tycker jag ju att det är självklart att den har ett berättigande,
Men visst, jag menar, och som sagt idag när man också mäter, när så mycket också mäts, som även kommer in på redaktionerna, att man tittar på antal klick och alltså att det är mycket distributionen. Mm. Och då kan man ju se att vilka är det som är aktiva i sociala medier? De flesta idag, men det är ju ändå såklart en åldersskillnad. Mm. Så att de som är intresserade av vissa saker kanske inte är de som i samma grad är aktiva på sociala medier. Mm. Då kanske den där, alltså hur det speglar varandra inte riktigt stämmer. Och men, där, ja. Men läsa, på HD har det gjorts läsarundersökningar som visar att sporten eller kulturen läses lika mycket som sporten, om inte mer. Och det är ju de här föreställningarna om det, som du sa att det är fler som ser teater live än vad det är som ser sport live. Ja, alltså, nu sa jag det här igår när vi pratade. Jag har inte kollat, men när jag jobbade på Stadsteatern i Stockholm så hade vi en stor drive där, där det var någon sån siffra som vi hade tagit fram då. Att det faktiskt var fler som tittar, som ser i rummet teater än som ser sport. Jag sätter igång ett gräv på detta på måndag. Ja, jag tror att ni måste granska mig hårt här. Men visst, sport live är ju inte. Men då samtidigt så tror jag också att man sport ser man ju på så många sätt idag. Men om man då med teater också pratar om film och den sortens liksom gestalta berättelser ur livet i andra medier, så tittar vi ju ganska mycket på teater, fast kanske i filmversioner. Mm. Men det här säger också något, för det är alltid kultursidan som tar fram den här statistiken och liksom ska visa att det är faktiskt så att vi är populära. Det är det jag menar. Sporten behöver väl aldrig säga. Det är jättemånga som gillar sport. Nej, men det är ju faktiskt så. Det är som att det är och det är det som också går igen i när man ser att det är någonting som att man att det finns någonting som man måste bevisa. Och jag vet inte riktigt varför, men vi kanske, jag vet inte hur mycket man ska släppa in. Ja, ska vi släppa in en publik? Den publiken till exempel. Behöver vi en liten mikrofon då, tror jag. Här ligger det två stycken. Ja, teknik. Här är redan en. Där behövs en. Ja, men den här behövs. Vi får se om den här funkar. Gör den det? Hallå. Ja. Funkar den? Ja. Hej. Tack så mycket. Och, jag heter Mattis Kemperbergman och är idrottsforskare och också samhällsvetare från början på GH i Stockholm, gymnastik- och idrottshögskolan. Och har hållit på lite med det här kring kultur och idrott och kopplat till genus också. Jag har ju forskat mycket om maskuliniteter. Jag skulle bara vilja väva in den aspekten lite och se vad ni säger om för jag tror det är en extremt viktig fråga det här, alltså sport och kultur i en större mening, liksom man lyfter den till en slags samhällsnivå där det har blivit liksom ett glapp faktiskt mellan idrottsmiljöer och kulturmiljöer och vad tänker ni om man liksom om idrottsjournalistiken och kulturjournalistiken kan mötas i en större utsträckning och vad kan det få för konsekvenser, för jag tror ju att det är. Jag upplever ju ofta att idrotten är ofta väldigt separerad. Alltså att det är, trots att det är massor av människor som lever i idrotten, det är män och pojkar formar sina identiteter, lever sina liv där, många män och pojkar i alla fall, och får inte riktigt kontakt med kulturliv och kulturfrågor och får reflektera kring sig själva och kring andra fenomen på olika sätt. Kan ni resonera lite kring det? Det vore intressant, det här med maskulinitet och mötet mellan sport och kultur och vad det finns för potential här lite framåt. För det är många forskare håller på med det här. Vad säger ni? Ja, du menar helt enkelt hur man ska få pojkar intresserade av kultur. För jag menar, för om man tittar tvärtom, om jag tittar på min redaktion till exempel, så är ju alla dessa manliga kulturjournalister, de är ju såna sportnördar. Så att det är helt. Så att det intresset åt det hållet, det är lite samma sak igen. Det finns redan. Och vad det gäller flickor så läser de väl fortfarande. Jag tycker det är så trist att det är så här. Man vill inte att det ska vara sån här gammal genus indelning överhuvudtaget, men det är väl tyvärr så, men
Så det är egentligen din fråga. Hur ska man få det var ju liksom en det var ju dålig fråga, men det var lite flummigt. Men jag tänker, jag är nyfiken på vad ni säger om potentialen i mötet mellan kultur och sport här. Och kopplat till maskulinitet tycker jag är intressant. Mm. För att forskning visar liksom att män och killar som växer upp och lever inom idrotten blir ganska begränsade på olika sätt. Och man får en man får inte möta så mycket kultur vid idrott och sådär. När Östersund fotbollslaget satsar på kultur så är det en ganska unik satsning. Men den, samtidigt så funkar den väl superbra, eller hur? Att har du skrivit om det också, eller? Nej. Men jag tycker bara att när jag sitter och lyssnar på er så blir jag nyfiken på den där liksom, om det går att lyfta det här mötet mellan kultur och sport också kopplat till maskulinitet och prata lite om det. Ja, då hamnar vi ju bortom journalistiken. Men pratade du, Kajsa, om det här omklädningsrum? Nej, men jag tycker det här är jätteintressant, för jag tror att det ligger jättemycket i det där som du säger, att med vad som är tillåtet i den maskulina normen eller så där. Vi har faktiskt nu har jag två vin. Jag har en månad tillbaka varit chef för Helsingborgs stadsteater, men innan dess var jag i Västerås. Och i Västerås har vi gjort ett projekt där det är faktiskt idrotten som har startat ett projekt som heter Idrott, hjärta, kultur. Därför att man ser att man behöver jobba med värdegrunder och vad som händer i omklädningsrummen. Och då är det faktiskt, i vinter kommer det vara en föreställning som kommer spelas i omklädningsrum, som handlar om det manliga omklädningsrummet, men som spelar pojkarna. Och hur man fostras där till att tillåta saker och att det är väldigt mycket så här nollningsgrejer och ganska grova saker som förekommer, och då upplevde man inom idrotten att man behöver göra ett värdegrundsarbete kring vad som är tillåtet i omklädningsrummet och hur man pratar och hur tränarna pratar. Så då gör vi faktiskt en föreställning som både som kommer spela i omklädningsrummen som både eller vi säger min före detta teater. Jag tror att du är jätte huvudet på spiken faktiskt lite grann. Jag satt också tänkte här nu liksom, vad i sport är liksom, det är tillåtet för killar att sporta, men i den manliga liksom, i manlighetsnormen är det tillåtet att också reflektera kring känslor och sådär. Och det vill vi ju verkligen säga idag. Det låter ju väldigt gammaldags allt annat, men det här ligger ju kvar som ett grundraster i det vi pratar om. Nej, men precis. Och det här, jag vet, ni pratar ju om journalistik här, så det jag vet det. Men jag tycker det bara är intressant att lyfta det, för det är en... Jag menar, när man läser liksom forskningen om maskulinitet och idrott så handlar den mycket om det här att försöka vidga mäns och pojkars identiteter och möjligheter att skapa bredare identiteter och få tillgång till liksom en bredare världsbild och mer kultur bland annat. Och, så där. Och då blir ju det här mötet mellan kultur och sportjournalistik viktigt. Nej, men och i praktiken som Östersund då är ett exempel på, som ju införde att de har väl haft både dans och läsning och medvetet en tränare som kommer dit och bara säger nu ska vi göra så här, hela laget, alla är med. Ingen kan inte vara med. Och det har ju gjort dem bättre. Ja, de gick ju upp i allsvenskan. Ja. Så att det är klart att allt som... Och det är ju oavsett från vilket håll man rör sig till ett annat håll. Det är ju alltid bra att vidga sina sinnen och att vidga sin kunskap eller vad det än är. Och det handlar inte bara om att gå till kultur. Det kan ju vara att gå från precis. Men det är klart att hela kulturen bär ju på världar. Så är det ju. Och jag tänker, det här finns ju också mer i vissa konstarter. Jag tänker som cirkusrikör som är här idag också. Att liksom cirkör och dansen, som också jag kommer ifrån, där är det ju fysiken mer tillgänglig på ett annat sätt. Ja, där blir det också mer, hur ser könsnormerna ut där då, inom cirkus och dans? Liksom. För att det är kroppen är närmare än kanske i teatern. Hej, Ilana Aljanovic heter jag, Riksteatern. Ni nämner jättemycket dans. Vi pratar om sport och kultur och journalistiken. Jag undrar, vad anser ni? Är det så att det ligger i vår eller journalistisk kultur att man kan tro att man är intresserad mer av sport, eftersom sport får kanske en hel bilaga och sen får kultursidorna en sida? Jag går vidare då i frågan. När vi pratar mycket om dans och vi pratar mycket om fotboll och andra, du nämnde andra sportaktiviteter. Dans ingår i båda.
Ofta ser vi åt i lokala tidningar att när man skriver om någon tävlingsdansare, då är det bara resultat och två meningar. Men någon som spelar fotboll till exempel får en hel sida, och då kopplar jag den frågan till den första om en hel bilaga och en sida. Är det så att det ligger i journalistkultur, de som skriver, att det här är mer värd? Vad säger ni om det? Vad sa du, sista frågan då, eller sista meningen? Ligger det i egen kultur, journalisterna som skriver och bestämmer, det här ska få mycket mer plats än det här? Hur vet ni att folk är inte intresserade av de andra sakerna? Vi vet ju mycket mer idag än vi visste för 10 år sedan. Vi får ju facit på exakt hur många människor som har läst en artikel till exempel. Det är ju ett svar. Det är väl som alltid, man väger ihop någon slags mix av det, hur stort vet vi att intresset är, men också som jag sa innan, att vi har tvingats liksom tänka om och förändra oss. Så som vi fattade besluten för 10 år sedan, så fattar vi inte besluten idag. Jag vet inte om det är något bra svar på din fråga, men... Men vad tänker du, att det finns något sorts genusbedömning i det, eller att det finns en... Det ser man väldigt ofta, och så, speciellt när det gäller dans, konståkning. Det är som att det finns inte på kultursida och det finns inte i sportsida. Vem tillhör dem? Mm. Vem skriver om dem? Mm. Och hur ska man veta att man inte läser det, eftersom man har inte fått möjlighet? Mm. Men där kan jag bara säga att vi har lite grann oddsen emot oss. Vår största publik, och de som vi skriver mest om, det är stora herrlag, det vet vi. Men jag skulle också säga att vi är inte jättebra på det, men det finns en helt annan medvetenhet om det idag än det fanns för kanske säg 10 år sedan. Då kan jag inte komma ihåg att någon någonsin sa någonting om att prata om genus. Det kanske också beroende på vilka som jobbar. Vi försöker prata mycket mer om det, och det är alltid någon när vi ritar upp ett förslag kring vad vi ska ha i tidningen eller vad vi ska satsa, som slänger fram genuskortet på har vi tänkt till här. Nej, det har vi inte gjort. Och så ändrar vi oss på någon front, för att så det finns mycket större medvetenhet kring det då, och det diskuteras dagligen, ska jag säga. Får man hoppas att det blir lite annorlunda i framtiden? Ja, men jag tror att det har blivit ganska annorlunda också. Vi som exempel på tjejerna som jag berättade om tidigare, jag tror inte de hade fått många rader för 10 år sedan, men jag vill nog påstå att det är mycket liksom fördomsfriare och mycket större medvetenhet kring de här frågorna idag, att man faktiskt väger in det som ett av argumenten kring vad man ska satsa på. Mm. Ja. Hej. Ja, jag kommer ju bara understryka kanske det ni tidigare sagt. Jag jobbar på SVT:s lokala nyheter, Sveriges Televisions lokala regionala nyheter. Nu är jag här på semester, så jag representerar ingen, jag är här på egen bekostnad och så vidare. Men hos oss funkar det ju fortfarande så, och jag tycker det speglar ganska mycket av det vi har sagt, att då har vi en nyhet om att det är slutspel i SHL, och då förutsätts man fatta att det handlar om hockeyligan, och att det då LFC, nej förlåt, alltså gud, nu säger jag fel, varför det? LHC, som är Linköpings hockeyliga, då ska man förstå det också. Så överlappar det då med fotbollssäsongen, där LFC har börjat, och det är alltså Linköpings damfotbollslag. Det ska man också förstå underförstått. Det där händer hela tiden, som du sa, Anneli, att man inte ens berättar vilken sport det är. Och då sker det i samma vecka. Och så samtidigt så hade vi till exempel Stenhammar-tävlingen, där de kommande operastjärnorna tävlar med varandra. Det var 100 utstålade från Europa. Fantastisk klass. Och det förekommer. Och då fick inte det plats, för då hade vi haft någon annan kultur samma vecka. Mm.
Och då är det liksom det att man skulle ju aldrig drömma om att bortse från sport och göra de här många olika vinklar hela tiden på den sporten, alltså inför och hur gick det och hur tänker man nu samma vecka. Men har man haft en kultur så är det liksom fullt i den kvoten. Ja, vi har ju oss själva att skylla, men det är jättesvårt att komma åt det här. Och det handlar ju om intresset hos reporterna. Ligger det någonting i också att det finns ju sällan plats i lokalnyheter, finns det aldrig plats för eftertanke. Det är att kunna ge något mera utöver en kulturupplevelse. Det finns ju sällan plats, men hur kommer man åt det? Ja, det är det. Och det är det ni har försökt prata om förstås. Men hur kan man få till det där snabba, rappa intresset för kultur? Men tror du att kulturvärlden kan hjälpa till att öppna upp på något sätt då? Alltså är det vi som är stängda och har lite hemlighetsmakeri kring våra processer eller nej? Men jag tänkte på en sak. Alltså, om man tänker på våra största liksom, lag som vi bevakar, fotboll och ishockey, så det har blivit enormt liksom, tillgängligt. Man kan se matcherna live, man kan följa en live-rapportering i skriven form, man kan lyssna på det på radio. Man använder live-rapportering som någon form av second screen. Man sitter och tittar på det och samtidigt man deltar man och kommunicerar det. Mm. Och man får text på slutsignal, man får analys i efterhand. Det är otroligt liksom tillgängligt. Mm. Och det har ju hänt enormt mycket de sista åren. Mm. För 10 år sedan ville du titta på en match i SHL eller i Allsvenskan, så då var du tvungen att gå till arenan, annars kunde du inte se det. Liksom. Mm. Men finns det någonting här? Vi kan öppna upp mer så. Exakt. Mm. Mm. Och jag tänker också det du säger, när man ser, och även om man är live och ser, så kan man samtidigt hålla på med sin telefon och göra massa andra saker. Mm. Och det kan man inte heller göra när man ska se en teaterföreställning. Liksom. Nej. Ja. En fråga. Säkert. Mm. Men en parallell i alla fall. Ja. Och det har ju vi också jobbat med, att vi åker ut. Och så jag är ju ganska van att stå så här, fast det också blir ett radioprogram utav det. Alltså det är någonting som också ingår i uppdraget och som är en ambition, just för att möta folk och att komma samtal ut på platser. Mm. Sen är det en ganska bökig process som ni förstår, ofta och lite dyr och sådär, så man kan inte göra det hur mycket som helst. Men det finns ändå en sån vilja att det är väldigt viktigt. Men bara en snabb fråga till Kajsa. Vill man detta? Vill man liksom öppna upp? Vill man? Ja, alltså som teaterchef skulle jag verkligen säga ja. Och som regissör. inte alltid. Jo, men alltså det vill jag ju. Men jag måste också få ha mina processer i fred ibland. Och det är ju den där att liksom... Och då har ju jag båda rollerna och kan ändå liksom stoppa in min teaterchefs huvud i regissören och säga, men kom igen Kajsa, det behövs. Liksom. Men att få, jag tror att det är en viss kulturförändring faktiskt kring hur, och jag tror att det där är olika konstnärer som jobbar på olika sätt. En del jobbar ju med öppna repsalar och öppnar upp och gör liksom, har publik inne titt som tätt, och några vill stänga och vara i mer den sortens processer. Så att jag tror att egentligen att det nya då, om jag säger att så här ska vi jobba här, då kommer jag prioritera en viss sorts konstnärer, och det kommer ju också spegla konsten liksom. Att man säger att vi har alltid öppna repetitioner, vi har alltid samtal efteråt, vi kommer in och filmar när som helst, vi gör liksom sådana saker. Det kommer ju påverka såklart konsten, men inte, jag tror absolut inte bara att, alltså, det kommer påverka, men det är inte någon kvalitetsbedömning i det. Och jag tror att då måste man nog liksom sätta ner foten lite grann och säga så här jobbar vi. Och jag tror lite grann tror att det kommer krävas kanske. Nu får du ställa en fråga innan. Ja, så ser man om jag kommer ihåg. Ylva heter jag och jobbar med film här på Gotland. Jättespännande diskussioner tycker jag. Men jag läser både kultursidor och jag läser sportsidor med stort intresse bägge två. Jag håller med om att utrymme, särskilt lokalt, är mycket mer... alltså det var 4 juli var en måndag, det är då den stora sportdagen och allt ska recenseras, så det kanske inte var helt rättvisande, men visst är det skillnad på utrymmet som man får. Men det jag tycker, det är att jag tycker sportjournalistiken har blivit mycket mer intressant att följa. Kulturjournalistiken står och stampar, om jag ska hårdra det. Jag tycker till exempel att läsa eller höra recensioner av kulturevenemang, jag nästan har slutat göra det, för jag tycker inte det är... Alltså det är ofta ett språk som är lite fjärmande, och det händer inte så mycket.
om man nu ska vara lite kritisk. Så. Mm. Nej, jag menar faktiskt, jag menar överlag. Sportjournalistiken lokalt står också och stampar. Men, ja, DN och Svenskan som jag läser och även andra tidningar, där händer det mycket. Så det är men den lokala kulturjournalistiken som du skulle vilja ha lite mer spänst? Ja, framförallt skulle jag vilja ha lite mer ett annat infall när det gäller bevakning av kulturevenemang, även i de stora tidningarna. Ett annat språk, inte minst på radion. Ja. Mm. Jag tycker att ibland kan det vara väldigt... Jag tycker jag är hyfsat utbildad och så. Jag fattar inte vad till exempel man har sagt i en teaterrecension. Jag förstår det inte. Och det är, men har det blivit, för då blir jag så intresserad, är det, men då är det kritiken som genre? Ja, det är mest kritik jag pratar om. Ja, men, som du, men har du alltid varit tveksam till kritik som genre, eller tycker du det är något som har... Nej, jag har varit kritiker själv i Nagis Allehanda många år. Men alltså, du tycker att det, tycker du att, men för den har väl inte blivit svårare? Förlåt, nu. Nej, men den har alltid varit svår. Den har inte blivit lättare eller tillgängligare. Ja. Mm. Om man nu vill hitta eller behålla en publik. Ja, jag skulle ha trott att den hade blivit lättare, för att det också har blivit kortare, snabbare, liksom enklare. men det behöver inte vara så. En sista fråga. Ja, jag är politiker i Helsingborg. Annika heter Roman, heter jag. Och jag har en vision som politiker. Jag vill ju att kulturen ska utvecklas. Jag vill öka delaktigheten. Jag vill verkligen sänka trösklarna så att både konstnärerna blir tillgängliga för folket i Helsingborg, men också att den folkliga kulturen blir synlig. Det är jätteviktigt att vara med och rapportera när saker och ting händer, att berätta vad som sker i staden. Därför att jag önskar verkligen att media har en vision av att bli en aktör när vi skapar en ny kultur, det som Sacco beskriver i Kultur 3.0. Och jag skulle verkligen vilja det, för att då tror jag att det blir, om man såg tydligare vilken kraft kulturen är, både när det handlar om barnverksamhet, att man berättar om det som inte bara är de stora konstnärliga saker man gör på våra scener i Helsingborg, utan just det kulturliv som vi har. Då når man fram också att, precis som Ylva säger, att man har visioner, men också att man inte är rädd heller för att bryta ner språket och öka tillgängligheten. Det är viktigt. Men jag tycker det var en jättespännande diskussion, och jag har med mig många, fått mycket inspiration och tankar kring det här. Tack så mycket. Vad bra. Tack så mycket, Kajsa, Anneli, Daniel. Tack, Åsa.